Jag tycker kanske att det var lite odiplomatiskt av mig och många andra att vi inte tog fasta på det stöd som det vietnamesiska folket såg hos Palme. Utan att vi bara hackade på honom och begärde mer. Ett ställningstagande som detta i Vietnamfrågan. Det var ett historiskt ställningstagande. Det visade sig ju. Därför att det blev en slags vattendelare i svensk utrikespolitik. Och det blev också en vattendelare vad som gäller Sveriges anseende och ryktbarhet utomlands. Detta att det var inte det att man ställde upp just för Vietnam, utan det var att ett land ur i-världen, ur den rika världen, ställde upp för ett fattigt bondeland mot en supermakt, det vill säga ur någon ur den egna kretsen. Det var något oerhört, och det förstod ju alla i tredje världen. Och det satte Sverige på kartan med en fruktansvärd styrka omedelbart. Och de som säger exempelvis statsvetare eller vad det är, att Vietnampolitiken inte betyder någonting, de ser frågan väldigt endimensionell. Den hade effekt. Så talar diktaturens kreatur till varandra. Det är så. Ja, vad var som gjorde Olof Palme så kontroversiell? Verkligheten är kontroversiell, är stridbar, konfliktfylld, med över 120 krig efter vad det vi kallar andra världskriget som har pågått efter den tiden, med 40 000 barn som dör varje dag, med 100 nationer av FNs 160 där det begås brott mot mänskliga rättigheter. Det tror jag är den verkliga orsaken. För våldet är demokratins motsats. Det är tron att man genom övergrepp ska påtvinga andra människor sin övertygelse, göra det för egen vinnings skull, tillfoga andra människor lidande. Till sist vet vi ju att våldet kan triumfera på kort sikt. Men på lång sikt är dess situation hopplös. I would cite an old countryman of mine who went over to the United States and became a labor organizer, Joe Hill. He said, don't mourn, organize.